Det är dyrt att inte förebygga skolk. De elever som skolkar under en längre tid kostar samhället mellan 12 och 15 miljoner kronor. Det här visar beräkningar från Skolverket som presenteras i Svenska Dagbladet idag. De unga som inte går i skolan har svårare att få jobb och hamnar lättare i kriminalitet och utanförskap. Och det leder till kostnader som samhället sen måste ta hand om.